Den här genomgången handlar om kolväten som du kan läsa mer om i kemiboken på sidan 120-125. Det finns kolföreningar i nästan allt och hela tiden utvecklas det nya kolföreningar till nya produkter. Men hur kan ett grundämne bilda så många föreningar med helt olika egenskaper? Svaret är att kolatomen har 4 valenselektroner och därför kan kolatomer bilda 4 starka bindningar med andra atomer. Tack vare denna egenskap kan kolatomerna kombineras på ett nästan oändligt sätt. De kan vara ensamma, bilda par eller kolkedjor som kan vara raka, grenade eller ringformade och innehålla flera tusen kolatomer. Kolväten är en grupp kemiska föreningar som innehåller enbart kolatomer och väteatomer. De går inte att lösa i vatten och de brinner lätt i luft. Olja, bensin, fotogen, gasol och asfalt är några exempel på kolväten. En del av dessa kolväten känner du säkert igen som bränslen i till exempel bilar och brännare. Egenskaperna hos ett kolväte bestäms framförallt av hur många kolatomer molekylen innehåller. Om man ordnar kolvätena efter antalet kolatomer i en tabell så får man en serie som börjar med det allra enklaste kolvätet metan. Serien kallas också metanserien efter kolvätet metan och är utgångspunkten för hur man sorterar och ger namn till andra kolföreningar. I tabellen så ser du att de 4 kortaste kolvätena är gaser vid rumstemperatur. Kolväten med längre kolkedjor är vätskor. Kolväten med de längsta kolkedjorna, de bildar fasta ämnen. Alla kolvätenas namn i metanserien slutar på AN. Många kolatomer i molekylen ger en högre kokpunkt. Det beror på att molekylen har svårare att röra sig ju längre kolkedjan är. Det är också förklaringen till varför olika kolväten är gaser, vätskor eller fasta ämnen vid rumstemperatur. Metan är det allra enklaste kolvätet och en gas vid rumstemperatur. Metanmolekylen CH4 består av en kolatom som binder 4 väteatomer. Metangas är en av de viktigaste växthusgaserna tillsammans med koldioxid och vattenånga. Metangas svarar för 20% av jordens växthuseffekt medan koldioxiden bidrar med 70%. Många restauranger använder fortfarande gasspisar. Gasen som man använder i gasspisar är en blandning av flera olika kolväten, däribland metan. Gas som finns nere i berggrunden kallas naturgas. Gasen är en blandning av flera olika kolväten, men mest är det metangas. Naturgasen bildas en gång av organiskt material, alltså döda djur och växter, ungefär på samma sätt som oljan. Naturgas och olja finns därför ofta i samma områden, men det finns stora områden med enbart naturgas. På kartan så ser du var på jorden som det utvinns mest naturgas och då ser du att det sker framförallt i Kanada, USA, Norge, Ryssland och Kina och att vi i Sverige inte utvinner någon naturgas alls. Metangas finns också i kolgruvor och kallas då för gruvgas. Ibland orsakar gruvgasen svåra olyckor i gruvor där man fortfarande bryter stenkol. Gruvgasen kan explodera och gruvgångarna stöttar då samman när gasen blandas med luften i gruvgångarna och antänds av en gnista. När man går på en myr eller en sumpmark kan det bubbla upp en illaluktande gas som kallas för sumpgas. Den består framförallt av metan. Gasen bildas i bottenslammet när döda växter bryts ner. Orsaken till att det bildas sumpgas och inte koldioxid vid nedbrytningen är att det är ont om syre vid botten. Sumpgas bildas också i tarmarna hos framförallt djur som äter gräs, som till exempel kor, men också hos oss människor. Biogas som kan användas som drivmedel för bussar och bilar tillverkas av bakterier som lever i slammet från ett reningsverk. När biogasen har samlats upp och renats så har man en gas som innehåller 98% metan. Gasol som används till gasolkök och på laboratorier består av antingen propan eller butan eller en blandning av båda. Gasol kan explodera om den blandas med luft och antänds. Eftersom gasol inte har någon doft så tillsätter man ett luktämne för att man lättare ska kunna upptäcka en gasläcka. Gasol är inte giftig men det behöver mycket syre när den brinner. Om man använder gasolspisen som värmekälla i en tät husvagn eller i en båt så finns det risk att syret tar slut och de som ligger och sover i husvagnen eller båten drabbas av syrebrist och kan kvävas.
Vanliga kemiska formler visar vilka och hur många atomer det finns i en kemisk förening. En sådan formel kallas för en summaformel. Summaformler används också till kolföreningar, men det räcker inte. Man måste också veta hur atomerna sitter ihop, det vill säga hur strukturen ser ut. I organisk kemi använder man också strukturformler och olika molekylmodeller. I en strukturformel ritar man ut atomslagen med kemiska tecken och bindningarna mellan atomerna som streck. Det ger en förenklad tvådimensionell bild som visar hur atomerna är bundna till varandra. En strukturformel är lätt att rita, men för att se molekylens tredimensionella struktur måste man bygga en molekylmodell. Numera bygger kemister sina molekylmodeller med hjälp av datorer. Datorn kan beräkna och rita stora molekyler med komplicerade 3D-strukturer, vilket är svårt med plastkulor. Det finns inte några ensamma kolatomer. De binder alltid till andra atomer med fyra bindningar. En bindning mellan två atomer består egentligen av två elektroner som delas av atomerna i det som brukar kallas för en elektronparbindning. Gemensamma elektroner gör alltså att atomerna håller ihop. Ibland ritas bindningen som två prickar som symboliserar elektronerna, men oftast ritar man bindningen som ett streck. En bindning som består av ett par elektroner, alltså av två elektroner, kallas en enkelbindning. Namnet på kolväten med enkelbindningar slutar alltid på AN, till exempel etan, propan och butan. Om kolatomerna delar fyra elektroner, alltså två elektronpar, kallas det en dubbelbindning. Namnet på kolväten med dubbelbindningar slutar alltid på EN, till exempel eten, propen och buten. Det kan också finnas kolväten med trippelbindningar, alltså om kolatomerna delar sex elektroner eller tre elektronpar. Namnet på kolväten med trippelbindningar slutar alltid på YN, till exempel etyn, propyn och butyn. Om två kolatomer i ett kolväte sitter ihop med en dubbel- eller trippelbindning kan de inte binda lika många väteatomer som om de hade haft en enkelbindning. Därför kallas kolväten med dubbel- eller trippelbindningar omättade kolväten. I ett mättat kolväte är det enkelbindningar mellan alla kolatomer och alla kolatomer binder så många väteatomer som det går. Mättade kolväten är stabilare än omättade kolväten och därför reagerar kolväten som har dubbel- eller trippelbindningar lätt med andra kemiska föreningar. Då görs bindningarna om till enkelbindningar och kolvätet blir mättat. På bilden så ser du hur ett omättat kolväte, nämligen eten, reagerar med vätgas och bildar det mättade kolvätet etan. Omättade kolväten reagerar alltså lätt med andra ämnen. Det kan man utnyttja för att bygga nya föreningar. Man kan till exempel sätta ihop tusentals små molekyler med dubbelbindningar till en lång kedja. Då bryts dubbelbindningarna upp och det bildas bara enkelbindningar. En sådan jättemolekyl kallas för en polymer. Ordet poly betyder många, ordet mer betyder del, alltså polymer, många delar. Plast är ett exempel på en sådan här polymer. Etan är en brännbar och färglös gas som finns i liten mängd i naturgas. Det är ett exempel på ett mättat kolväte i och med att den bara består av enkelbindningar. Till skillnad från eten som ett exempel på ett omättat kolväte i och med att den innehåller en dubbelbindning. Eten är också en färglös gas som i stor mängd framställs ur bergolja. Eten är den viktigaste råvaran vid tillverkning av organiska ämnen inom den kemiska industrin, speciellt inom plastindustrin. Med eten som utgångsmaterial tillverkas bland annat lösningsmedel, tyger som polyester, tvättmedel, förpackningsmaterial, syntetisk gummi som bildäck, isoleringsmaterial som skumplast och folier. Mognande äpplen avger etengas som driver på deras mognad. Det utnyttjar man för att kunna transportera äpplen långa sträckor. Frukten plockas omogen och strax före transporten är framme så behandlas frukten med eten och då mognar den. Etyn är en färglös gas som i handeln kallas för acetylen och förvaras i ståltuber. Etyn är också ett omättat kolväte i och med att den innehåller en trippelbindning. Acetylen används vid gassvetsning då gasen får brinna tillsammans med syrgas. Detta ger en svetslåga som är starkt lysande och mycket het. Acetylen är också en råvara vid framställning av ett stort antal organiska ämnen.